Hej hej, Maja heter jag. Jag fyller snart 26 år. Och jag har jobbat de senaste åren som boendestödjare. Och har trivts bra med det. Men jag känner att det är dags att börja med någonting nytt. Prova något helt annat. Och då har jag sett den här annonsen. Och genom min bror då som tipsade mig om det. Eftersom att jag pratat lite om olika arbeten som jag skulle kunna tänka mig. Och jag har hållit på mycket hemma också. Totalrenoverat. Milla fritidshus. Så nu är jag verkligen redo och superglad att jag får med i det här lärlingsprojektet. Det ska bli jättekul.